Lasse Berghagen är en av våra mest folkkära artister som hunnit med otroligt mycket under sin långa karriär. För många är han tätt sammankopplad med Allsång på Skansen och Stockholm i mitt hjärta. Men även för melodier så som Teddybjörnen Fredriksson och En kväll i juni. Under onsdagen var det planerat att han skulle åka till Västervik för att medverka vid visfestivalen och dela ut ett prestigefyllt stipendi från Jontefonden. Han skulle då även få äran att få en alldeles egen plats på visans Val of Fame på Visvägen. Men dessvärre tvingades stjärnan att ställa in på grund av hälsoskäl. Lasse fick nämligen åka in på sjukhus till följd av hjärtproblem, något som han tidigare opererats för. Men enligt dottern Malin Berghagen gick allt ganska lugnt till. Pappa har hållit på i flera vändor med hjärtat och han gjorde ju en operation för några år sedan. Han åkte in i lördags då han märkte att något inte var okej. Okay. De röntgade honom igår morse och såg att de behövde göra en ballongsprängning där de går in i armen. Så då gjorde de det och sa sedan att han inte behöver komma tillbaka mer, så det får vi hoppas, har hon sagt till Aftonbladet och fortsätter. Så det var inget dramatiskt. Men det är ju alltid så när det är saker med hjärtat och han har haft lite känningar och haft ont när han gått. Då han inte känt att det varit hundra så ville han kolla upp det. Lyckligt nog fick Lasse åka hem dagen efter och nu har han i ett meddelande till tidningen skrivit, jag mår mycket bra och nu känns allt fint och jag ska bara njuta av sommaren.